Hej allihop! Jag åker in och ut från den här förkylningen hela tiden och blir aldrig av med den. Så därför kommer ännu ett omgjort avsnitt av Duel D Gamings gamla serie från 2012. Vi skulle ju dra i spaken uppe vid farmen, tänkte vi. Jag tänkte att du kan få stå här, så går jag och trycker på lilla nappen. Åh, tryck på nappen! Du är nådig. Åh, havrets guld flödar. Havret? Det är havre. Är det havrets guld? Havrets guld flödar. Nu tar jag och planterar. Mycket vart det? Det vart 64 plus 42. När vi skulle plana... Inte plantera. Plana ut skulle jag säga. Prata. Vi ska plana ut den där kullen. Knölen där. Och sen ska vi göra en väg från de där farmarna som vi tänkte ha sönder snart. Upp till superfarmen. Jag hoppar. Och det kom, jag fick besök av doktor Åsberg. Åsberg? Mm. Okej. Okay, han säger att om jag har 27 paper så får jag en emerald. Mm. 27, det var snålt. Ja, det var ganska stort. Har du någon bra spade? Ja, diamant. Om du går upp, om du lurar upp han där så ska jag försöka soppa till en så han får in. Men hallå. Kossa. Nej, så får man inte säga. Nej, just det. Pipkossa. Nej, jag brukar vänta till... Nu. Oh, slå! Oh. Oh, nice. Jag brukar vänta tills jag får massor med kor. Mm. Och sen när jag har det så weepar jag dem en gång. Havrar. Havrar dem en gång. Och sen... Det är till kossa som är ute. Ja, det är det. Sen dör det alla utom barna som har blivit då. Och två grisar. Var fan kommer de ifrån? Men jag hörde att de ska göra biomändringar i 1.5, så jag tycker inte vi ska utforska så jättemycket. Jag har inte hört någonting om 1.5 faktiskt. Ja, det har jag. Den här grisen dansar lite. Vad fan? Oj, aj! Hoppsa. Vad gör han? Hon får köra marken. Köpa vatten. Du köpa vatten? Jag tyckte du sa det. Nej. Jag härmar dig, jag finns ju förbannad. Köpa vatten. Men vad gör vi här? Vi skulle ju hugga gräs. Hugga gris. Hugga jord. Gräva jord skulle vi göra. Grävling. Gräva jord och en Coca-Cola. Jag körde nästan över en grävling en gång. Nej, fy fan. Det var så nära. Han var liksom under kofångaren. Och sen, fast jag hann ju sakta ner, så han liksom var under en liten stund. Men han klarar sig. Ja, det var ju tur det. Ja. De är inget trevliga grävlingar, tycker jag. Bits de inte så inåt helvete? Jo, de säger det, men det har jag aldrig hört talas om någon som faktiskt har blivit biten. Nej, man kanske inte går fram och klappar dem, eller? Nej, men de är ju jätterädda också. Ja. Ska vi ta ett lager till? Ja, visst. Det tycker jag. Jag vill gärna få ner så du blir åt... så nära vägen som möjligt. Vi sparar jorden, tycker jag. För kan man sälja på svarta marknaden? Ja, jag tänkte det. Bruna marknaden. Fan, skulle behöva ta en till i alla fall. För den här vägen kan vi höja sen ett steg. Ja, det är klart. Precis. Vi tar en till. Vad helvete? Jag har fladdermus. Va? Ser ut som en skata. Vart var den? Ja, ja, där är den. Vad fan gör han här? Den ser jävligt vilse ut i alla fall. Han har ju inte en aning om vart han ska ta vägen. Mamma, vad ska jag? Jag hittar inte. Men nu vart det ju rätt skapligt område här. Det blir skitbra det här. Det är gräs där. Man ser. Ja, jävla skitgräs! Ja. Toj. Vem var det som sa så? Det var ju typ Galenskaparna, eller vad? Toj. Nej, det är ju solstollarna. Vad fan? 8. Solstollarna. Har du sett solstollarna? Nej. Det är Solsidan har jag sett. Jättesexistiskt barnprogram från 80-talet. Ja. Som jag kollade på jämt när jag var liten. Men jag gillar en sak som jag sett nu efteråt på YouTube. Klipp när Ulla Bella dränker Pernilla Wiberg. Ja. Det tyckte jag var ett bra klipp. Var det med i barnprogrammet? Ja, ja, nu har vi ju rensat bort till gräset här. Ja, det gick jättefort ju. Och de bara kollar vad vi gör. Äckliga jävla noshörningar. Ja, fast de bor ju här i och för sig. De är väl nyfikna på vad kommunen håller på med. Ja, det är klart. Men då hoppar jag i säng. Yes. Med vem då? Granin. Pernilla Wiberg. Åh, min fot. Snälla, kom tillbaka. Jag vet mig. Undrar om jag kan byta ben. Aj! Dodo, come back! Jag provar. Frodo? Dodo!
Men det var en fågel. Ja. Heter hon Dodo? Dodo, come back. Vi behöver fyra stycken bruna trappor. Ah. Och det säger du nu? Ja, jag såg den nu. Det är någonting som jag fortfarande väntar på. Det är fan jordslabs. Ja. Det har varit så nice. Varför har de inte gjort det? Det har faktiskt funnits en gång, visste du det? Nej, vänta. Gör inte väg där. Nej. Det kommer bli mitt i huset. Mitt i huset? Ja. Ja, just det. Vi ska ha ett hus här, ja. Ja, det kommer bli jättestort. Vi får göra vägen runt. Ja, men så här blir nog bra, tror jag. Jag måste bara göra så här så man ser att det blir symmetriskt. Ja, visst. Det är visst fan. Det är lurre. Ja, det är lugnt. Varför gör de så här i schackmönster? Ska vara kista där. Men det här blir inte symmetriskt, ja. Nej, men det måste bli så. Jaha. Man kan inte ha en kista här. Det här är dörrhål i. Ja, visst. Dörrhål i. Gäspar. Vad är hans gotta? Men kan inte jag ta och rensa av de här farmarna då? Ja, just det. Jo, absolut. Nej, men vad är det här? Vad är det här? Varför? Åh nej, vad har jag gjort? Det var till världens undergång. Det där du sa inte var symmetriskt, det var ju inte symmetriskt, det såg ju inte jag. Nej, jag frågade vad fan har du gjort? Jag trodde du menade att det skulle sitta en kista där och där. Ja. Fast så var det ju inte alls du menade. Nej. Vad är det här? Du, nu står Kalle och Börje här i vägen. Nej, de igen. Alltså, de är så... Jag börjar bli så trött på dem där. Fy fan, vad trädet kommer gå åt, för vi ska bygga den i trä. Sen ska vi alla kisterna också. Oj. Det är två logs. Nej, det är fyra logs per kista, för det ska ju vara dubbelkister. Nu känner jag att jag inte behöver bygga mer, för det här ska ju ändå bytas ut sen. Ja! Men är det fint? Du har gjort typ Stonehenge. Ja. Det är ju det där inneväggen och sen kommer ytterväggen här sen. Den här pumpafarmen då? Den kan stå kvar där så länge. Ja, så länge. Jag vet, vi ska ha pumper under kisterna. Så blir det lyser? Ja, då blir det belysning. Det är coolt det. Vad händer? Gösta, vad händer? Vad håller du på med, Gösta? Du buggar ur. Nu är han färdig. Han ställer så att han står och hoppar i backen. Ja, han typ fick världens jävla akut skutt. Bara hoppa upp i pumpafarmen. Och sen hoppar han ner och börjar bugga. Jag har sagt åt honom, ge fan i den där pumpafarmen. Men han lyssnar ju inte. Ja, det är snart bli en kick på honom alltså. Mm. Jag blir så trött på de där fasonerna. Bara lyssnar inte för 5 öre. Jag gick inte att kicka just det. Just det, fan, nu måste jag räkna så jag inte gjort fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fan! Vill du ha trä? Ja, tack. Jag måste flytta ut den här raden ett steg. Jag kan inte hålla jobba med jämna nummer. Tack ska du ha, men vet du vad? Du är ful och äcklig, så du kan dra. Say what? Markolio. Ja. Men ytterväggen kan du ju bygga om du vill. Ja, nu tog ju du all trä, men... Ja, det gjorde jag ju. Så ytterväggen kan du ju inte bygga om du vill. Nej, det kan jag. Men ifall du ger mig trä så kan jag göra det. Ja, det kan jag göra. Ja, oh, då ska vi se hur... vart är du? Åh gud, så fint det blev! Alltså, vart är det? Då måste jag jäkla massa trappor här snart. God dag. Välkommen till husbyggarhörnan. Är det du som är Martin Timmel? Nej, jag är arga snickaren. Ah, okej. Okay. Då får du vara lite arg här och slå på saker. Du förstår väl att det här är livsfarligt? Man kan inte ha det så här. Får tänka på barnen. Ja, jag förstår. Jag blir så förbannad. Ska jag kasta plankor? Så går man här och häller man in i huset. Vet du vad du kan få göra om du vill? Nej. Hitta på en... flashig golvdesign. En melodi. Golvdesign, ja. Golvdesign. Ja, det kan jag göra. Pumperna kan du få harvesta också, för det behöver vi massor av. Yes, sir. Då ska vi ha att lysa upp med. Mm. Nej, jag tänkte om vi skulle ha något snyggt mönster i golvet med två olika material. Lite wool på det här då. Eller mörkt och ljust trä eller något sånt. Mm. Fan, typ din näsan, ja. Ja, jag har också varit. Det är asjobbigt. Låter jag jättekonstig? Ja, det gör du. Det låter som... Martin, en man som är täppt i näsan. Ja, okej. Okay. Ja, men det är bra, för det var precis det jag strävade efter. Det är din disguise alltså. Har du några kister till överst? Skit i det här. Ja, tack för den. Nej, det har jag nog inte. Nej. Men jag kan bygga. Du kan ta en massa trä här. Som en nyss hugg. Ja, men skulle du inte ha det där till golvet? Jo, men ta det du. Nej, men ta det du. Jaha.
Jag har precis huggit en och en halv stack. Just det, vi kanske inte ska ha gravel, kom jag på som vägar. Ska vi ha köbbel? Ja, någonting annat, för vi, det går inte att trappor liksom. Nej. Det blir så fullt. Om du tittar där på vägen, det ser inget fint ut här. Nej, nej, för helvete. Alltså jag gillar ju att det är grus, alltså som en grusgång så, men... Jag tycker ju om när man gör trätrappor upp från gruset. Jaha. Alltså du hade tänkt så här, blup, blup, blup. Ja, och så har vi... Gravel där. Som sagt, jag gör den där fel. Jag tycker det är nice på något sätt. Ja. Ska vi köra på det då? För vi måste ju ha någon typ av trappor, annars går det ju inte. Vi kör på det här så länge. Ja. Hörru Bosse, du står i vägen, din jävla noshörning. Noshörning? Upp! Då ska du ju se, har du sett, ja du har sett häxorna, det är klart då, vi gjorde en video på det. Mm. De är ju noshörningar av någon, de har ju ja, den lilla snygga vårtan på näsan också. Ut ur mitt hål! Sa UFO när han satt på toa. Nej men du stötte oss dig båda två ja, här i. Ja, det där är irriterande. Vad ska han där i att göra? Titta här. Nu börjar du lossna för dig. Ja, eller hur? Kan du göra någon, så här, någon tuff grej i mitten? Jo, vi måste ju ha... Nej. Jo, vi måste ha ett anvil här kanske. Ja, precis. Och workbench. Och så måste vi ha en ender chest. Vi gör det här då. Vi gör superring här. Mm. Det där men blir ju inte så jättesnyggt, men... Nej, jag tror du ska hålla dig till två färger. Ja, jag tror det också. Det blev mycket... inte snyggt, men det blev ju fult. Ja. Där. Ska jag underkistan, eller? Ja. Och vi gör så här på alla. Cooperation! Mm! Nu glömde jag ställa klockan. Jag la den framför mig, men... Du sa, nu ska jag ställa klockan. Ja, jag ställde den. Jag la den på bordet här. Framför dig. Har du sett de här raketerna som ska vara till nio år? Jag har inte sett dem, men jag har hört om dem. De ska vara väldigt löjliga, har jag hört. Ja, de är... De är hyfsade. Det gick att göra väldigt många varianter på dem. Mm. Man gjorde dem med gunpowder och färg. Mm. Så det gick att göra blanda hur som helst. Man skjuter ut dem under spenser så flyger de rakt upp. Jaha! Mm. Fy fan. Har du satt i alla här nu? Yes sir! Du snackade någonting om en Enderman farm. Ja, jag vill bygga en sån. Det gör vi. Vi behöver ungefär 800-900 järn input. Mm. 800-900 pistons ungefär. Det ska bli intressant att se när vi bygger den, för det har jag aldrig varit med om. Nej. Jag har varit med och jag fick sponsra nästan allting istället. Men ja. Fast det får bli senare, för vi måste ha så fruktansvärt mycket material. Ja, ja, helt klart. Jag ska bygga lite mer golv här. Ja, jag skulle vilja hitta mer kor så vi kan börja med item framesen. Det är bara att föda upp dem vi har. Ja, jag gjorde precis det. Jag gjorde det i mitt hus på Imaginea. Fan vad snyggt det har varit med item frames överallt istället. Mm. Istället för skyltar. Alltså, när det här är klart, då tycker jag vi går och mina lite. Men hur tycker du att det börjar... Nu ser du ändå hur det kommer att se ut. Fast högre sen då. Mm. Jag tror det blir riktigt nice. Jag hade väl tänkt fyra högt. Fyra kister på höjden. Det blir ett mäktigt hus, min san. Mm. Vad precis det jag ville höra. Jag har massor med jord. Jag ska nog ta med det. Tror jag. Så, nu. Nej. Jag märkte inte att du sovade inte. Ja, okay. Jag märkte inte att du gick in. Åh, vad busigt. Det luktar softis här. Ja. Saft och snus. Svett och matjord. Ja. Kolla, vet du. Det blir jättefint. Det ser lite speciellt ut det här. Du, la la la. Jag står och kollar in i huset på dig nu. Jaha. När du och sjunger och kollar lådorna. When I play Minecraft, I always play with my best friends. Gordy Gaming. Thanks for watching.